Var är bollen? Bra. En fråga till Peter och Konrad här. Ni skryter på, Peter skryter på finska skolsystemet och den svenska skolsystemet är inte så mycket att hurra för, åtminstone man sida från finsk sida. Mm. Men när man ser på företag som kommer på börsen till exempel, så är Sverige långt före Finland. Och svenska företag har ofta den här målsättningen att okej, vi erövrar världen, vi kör hårt. Och finska företag, nu får vi 15% av finska marknaden så är vi nöjda. Vad beror det här? Beror det på pengar eller vad beror det på? Är det attityd eller vad är det som gör den stora skillnaden? Jag tror att svenskarna har närmare till USA. Och vi har mycket större inspirationer därifrån. Och där i USA är det ju liksom att de är ju världsmästare, även om de kanske ibland är lite sämre. Och svenskarna har lite så här finnen att vi gnager på och jobbar, vi gör jobbet. Och finnarna är väl lite mer nedtryckta på ett sätt. Så svenskarna har kommit lite längre i att liksom lyfta. Och när en lyckas, då blir det ju fler som lyckas. Att när liksom Angry Birds kommer ut så kommer ni se. Det finns ju massa finska intressanta bolag nu som poppar upp. Men det är någon som måste visa vägen och då kommer de andra. Jag vet ju, när vi gjorde hörlurarna, det finns ju typ 12-13 olika hörlursbolag nu i Stockholm. Och flera som det går riktigt, riktigt bra för. Så att det är ju det där att de ser och så inspirerar man. Och, nej, men kan han så kan jag. Det är, ofta är det så. Men alltså det är alltså attityder som behövs, lite rollmodeller. Att inte det egentligen är desto underligare. Att det här, vi har lite att göra ännu. Men att om man ser på liksom det här, vad som har hänt under de senaste 10 åren, så har vi kommit ganska långt. Och det här, det var ju därför vi startade Slush, var just för att fixa det här. Och det här, det har sett ganska mycket utveckling på senaste 10 åren. Och det kommer massor med det här, bra entreprenörer, bra företag. Så att det här inte det, på det sättet, det här behöver inte vara så hemskt stor ord, men att det här, det tar tid. Och det här, men att det är på kommande, det är på kommande. Jo, jag har förstått på Nykarleby Innovation Center ungdomarna att det inte här Slush Nykarleby på gång, va? Ni nickar lite. Ja, så att det där på ert eget sätt annorlunda. Ja.